Hej, mitt namn är Susanne Lindberg och jag driver företaget Sexmissy. Sexmissy är ett ord jag hittat på som är en sammansmältning av engelska orden sexuality och intimacy. Det är precis det min verksamhet handlar om. Jag brinner för holistisk hälsa i allmänhet och sexuell hälsa i synnerhet. Jag vägleder, guidar, peppar och inspirerar människor att leva än mer trogna sig själva vad det gäller sin kraft, kärlek, intimitet och sexualitet. Vill du veta mer så hör av dig till mig så tar vi det därifrån. Ha det bra. Hej då.